Och här har vi CV123. CV123 som Serving Vega började tillverka och som vi har sedan tagit upp produktionen av. Det är en trevägs högtalare med diskanttorn, 6,5-tums mellaninstallation och 12-tums bas. Låter riktigt äckligt bra. Ursäkta, jag säger så. Men de låter sjukt bra verkligen. Vi hade några musiker här som provspelade dem och blev mäkta imponerade och köpte 2 stycken här för några dagar sedan. Stod och körde live i butiken, gjorde de. Det är triangulära lådor. Trapezoid heter det ju på finare språk. Ordentliga bärantag på sidorna. Väger rätt mycket för det sitter bra element inuti och lådorna är välbyggda. Så det är... Här inne har vi... Just det, de här var aktiva. Ja. Vi har ett par aktiva också. Just det. Men de som jag egentligen menade var passiva. Ja, men de här är aktiva. Vi har några få kvar som är aktiva. Men vi har flertal nyinkomna som är passiva. Okej. Nej, de här är ruskigt bra ljud i. CV123. Och det är väldigt bra element som sitter i. Så det är en del av hemligheten med det hela. Så enkelt är det. Bra element, bra lådor, det blir bra ljud. www.billebro.se, yo!